Nu gör jag kaffe här. Vi har ju två olika sorters kaffe idag. Jag ska köra till Jocke, Liam och Patrik ute i Eksätra vägen i Sätra och jobba. Jocke har varit dålig. Fan, han fick corona. Och sen fick han någon nässelutslag och konstigheter på kroppen. Så jag har inte träffat honom sedan han kom tillbaka. Sen började jobba i måndags igen. Han låter tagen alltså, det måste jag säga. 2-3 veckor har han varit borta. Och han är ju inte den som... Ja, han har aldrig varit sjuk, tror jag. Men vi ska åka dit med fika. Vi ska träffa Patrik, Liam. Vi ska höra hur Jocke mår. Och se vad de gör där ute. För de har tydligen en schakt. Det är någonting de gräver upp. Så har de hittat mera fel som vanligt. Vi har Johanna här. Hon hjälper till att städa och fixa. Jag försöker ju hinna med, men jag hinner ju inte. Det är ju juicepressmaskinen som ska göras rent. Det är kaffe och det är matlagning. Och sen ska det städas rent allmänt på kontoret. Det är viktigt. Det är corona. Vi håller rent. Sen har jag ju mina idéer om att värma upp termosarna. Vi fick ju de här från Snickers. Och de här har varit med länge. Vilka då? De här termoserna har varit med länge. Och nej, men de funkar döbra. Nu var jag hos läkaren igår då. Och nej, men det är slut. Det blir protes alltså. Det ska bytas hela innanmätet. Det här liksom, det är ben mot ben här. Så när jag belastar så överbenet går ihop med smalbenet. Och liksom det finns ingenting emellan. Och det gör svinont. Jag försöker få ordning på det och kunna gå så länge. Men är det någon som har någon idé om vad kan man använda för att stötta upp det här ännu mer så jag kan gå ordentligt? Jag testar massa olika grejer, det funkar sådär. God morgon! Ja, vi står ju här idag, Lea. Mm. Och vi ska ju byta ut den här avloppsledningen här idag. Ja, det har ju rasat en del, så därför är det här faktiskt så stort. Men det vi kommer göra idag är att vi kommer gräva bort den här gamla avloppsledningen. Vi kommer släta av botten, vi kommer fylla upp med stenmjöl och lägga ny avloppsledning i schakten här idag. Sen kommer vi även, om vi hinner då, sätta ner den här sandpångsbrunnen. Och till min hjälp, så har jag Patrik och så har jag Liam. Så Liam kommer hjälpa mig att förstå upp det och Patrik också då med grävande och gräva upp det här. Mm. Så det vi lägger fokus på idag är att avloppet ska fungera och att det blir ihop. Sen ska vi separera på spill och dalratten då. Nej, men vi har försökt säga att vi vill vara klara någonstans tisdag och onsdag nästa vecka. Då ska vi grovåterställt och klart då. Grovåterställt, inte finåterställt utan grovåterställt. För det är ju det där att massorna, de sjunker. Det sjunker och sen är det ingen bra väderlek. Det går inte att få någon fin gräsmatta över det här. Nej. Inte kunde, tror jag inte skulle vara betala den all tid man får lägga ner. Jo, vi fick stopp i avloppet i somras när vi precis hade flyttat in. Och då var det annan firma här och spola och söga upp en massa grus. Och sen så gick det bra ett tag i några månader och sen så blev det stopp igen. Och då kom de här killarna och spolade och sög upp grus igen. Och då tänkte jag att det måste ju vara ett hål någonstans. Och då visade det sig att det var inget vanligt hål i ett gammalt betongrör, utan det var att någon hade gjort ett dåligt jobb med dränering av husgrunden och slagit hål bara i betongen i rören och lett in stuprör och dräneringsrör och inte tätat. Steg upp vatten i golvbrunnarna inne i huset. Men inte något annat vatten som kom in utifrån på så sätt liksom, utan det var avloppsvatten. Det bor ju en samfällighet här som har ett avtal med Svanströms, så att de har jobbat ihop för. Jag ska gå in till tvättstugan inne i huset och kapa och ansluta nya rensluckan där, så att vi är redo att bara koppla på där direkt sen när det är dags för det. Fan vad skitigt. Nej, vänta, vi hoppade vi vår. Varför ska det alltid vara så här geggigt när man ska jobba med det? Jag vet inte. Jag har fan inget bra svar på det. Jag kan inte då föra att de ringer där och så bara... Kan inte du hjälpa oss med det här? Det är klart som fan att det är lite grisigt. Ibland är det kallt, ibland regnar det. Men det skulle egentligen vara byggt avloppet först. Sen blir det dräneringen, sen kommer massorna. Så det händer grejer när man håller på. Det är det. De har ju haft problemet med att de har ju gjort en... Det har ju stått en gammal sandfångsbrunn här. Men då har man ju slagit sönder den. Så det var två stora, jättestora hål på sidan. Och det har ju resulterat i att råttorna har ju sprungit in. Och så har de sprungit in i dräneringen. Käkat sönder där. Ja, det är mycket råttor och råttproblem som springer runt i våra avloppsnät. Har du ett hål som är 5 kronor så kommer råttan in. Det jag gjorde nu här, det var ju att jag tryckte in en plastpåse med lite fyllning i påsen. Så att när vi gräver sen så vi inte trycker in grus i avloppsledningen. För då får vi problem igen. Och det är det vi inte ska ha, utan nu ska vi bara köra på det. Det vi ska göra nu är att vi ska gräva rent. Så att vi får rent i schaktet. Och sen lägga på den här stenmjölen. Så att vi får rent och snyggt och att det blir en bra rörgrad liksom. För annars kan det sjunka och sätta sig.
Och det vill vi ju inte. Har man lite maskin, då får Jocke bara handgräva lite. Om man inte räcker till. Det är inte roligt att handgräva här, det är bara jävla kladd. Jag har precis tagit ut gamla gjutjärnet här då, som gick här in i fastigheten. Satt den rensluckan här då. Sen ut här utanför i gropen. Så nu ska jag ansluta den här istället. Så kan vi bygga härifrån sen ut. Så jag byter ifrån gjutjärn till plaströr. Gjutjärnsrör rostar ganska enkelt efter några år. Handfat och disco och allting var där. Hela huset rinner ut här. Ut till det kommunala där utanför. Då. Nu har jag anslutit rensluckan här i gamla gjutjärnet och sen ett nytt plaströr från rensluckan ut genom fasaden så att den sticker ut där utanför. Så kan vi kapa in där vi vill, så långt ut vi vill komma och bygga därifrån helt enkelt. Så nu kan vi stänga igen här inne och fokusera där utomhus. Alltså. Nu har jag fått lite hjälp på talen på insidan där. Så han vill koppla ihop avloppet från huset ut. Så det vi håller på att förbereda nu då, det är att vi gräver ur här. Och så vi kan fortsätta vår installation ute i schakten då. Patrik, nu måste vi tömma här. Det är regnvatten. Vigvatten. Nej, det är regnvatten. Det är stund som smälter upp taken. Och det här rinner ju ner i stuprören. 15 000 om dagen för att ha en sugbil och suga lite vatten. Jag känner att jag kan tyvärr inte försvara den kostnaden. Utan ibland måste man bara härda ut och stå ut. I det här fallet så är det så pass lite vatten. Så det får vi ta. Då får vi ta dem i hink och så får det bli lite omständigt sådär. Det är inte första gången Jocke gör en sån här grej så han känner sig trygg. Men jag är ändå bekymrad. Nu är vi ändå schaktat färdigt så nu ska vi börja bygga rören här. Och det blir vatten. Är det imorgon det är vattenavstängning? Okej, det ska ju börja återfyllas och det är skönt. Det är jätteskönt. Kolla vilken jävla lera liksom. Till och med grävan sjunker ju. Är det någon som valde fel dojor här på morgonen? Går du till... Hade du fel skor med det? Ja. Så det var de här, hade de här i bilen. Kommer man i träskor på morgonen? Färskpressad apelsinjuice. Så här, det har vi gjort. Egen tillverkning har vi på firman. Vi fick apelsinerna igår. Pressade dem i morse och sen har vi ju mackorna då från Skepparns Café och catering i Södertälje. Han bjussade ju på det här, han ser ju vad vi gör på Facebook och YouTube och att vi hjälper folk och då kom han förbi med massa schyssta mackor som vi delar ut idag. Vad ska ni göra nu? Så vi ställer bort all lösningar. Ja. Sen ska vi lägga på sanden och packa den. Fiberduk först va? Vi behöver ta någon fiberduk. Va? Det behövs ingen fiberduk. Okej. Okay. Fiberduk lägger vi här uppe i sådana fall. Men det behövs ingenting mer schakt. Det räcker med sten. Jag packar bort som fan. Det är så pass stabilt där ni står då, så att det kommer inte att sjunka och försvinna. Nej. Ja, nej, men det här är första besöket på ut idag. Då. Så nu ska jag tillbaka till firman och hämta lite mer mackor, lite mer juice. Jag ska köra ut det till en eller två arbetsplatser till. Jag ska inte stan en sväng. Jag ska till Stockholms Hamnars kontor och hämta mitt nya passerkort. Då. Vi har ju avtal med Stockholms Hamnar då, så jag ska hämta det. Och sen fick jag en tvättmaskin till Irma också, så den ska vi väl byta vart efter. Men det blir något, hinner vi nog inte göra förrän nästa vecka. Så hon blir väl glad om vi ringer till henne och meddelar det och får ny tvättmaskin nästa vecka. Den här föreningen eller samfälligheten här, det är ju en avtalskund. Och vi har hjälpt dem i flera år. Vi hade ju en vattenläcka här borta ett par hundra meter bort hos dem. Den filmen finns på YouTube. En oväntad fontän, det bara sprutar rakt upp i marken. Alla kunder är superviktiga. Avtalskunderna har ju naturligtvis mer service. De får mer utav allt hela tiden. Och kommunikationen är viktig med kunderna. Jocke fotar, skickar bilder hela tiden, mejlar till föreningen, mejlar till kunderna. Så de hela tiden får uppdateringar, för det här jobbet växer ju. Först var det bara en litet avlopp, nu vart det ju som vanligt mycket, mycket mer. Fota, filma, skicka, mejla, dokumentera, prata, kommunicera. Ja, men det är en jättebra avtalskund, vi värnar om dem. Här är ju Jockes nya bil då, som han har längtat efter. Den har gått 400 mil lite drygt då. Och han ringde ju mig och berättade att han har blivit påkörd. Jag trodde det hade hänt en allvarlig olycka. Här är ju skadan då. Han blir alltså påkörd. Jocke ska svänga höger in upp över en trottoar. Då kommer den andra göken på insidan och klippen här. Och det är klart,
Man har försäkringar och allting, men ändå, den ska lämnas in, den ska plockas ur verktyg, han ska ha en annan bil och så ska de väl riva halva sidan här för att få ordning på det. Det tar ju hur lång tid som helst och kostar massor med pengar för oss, fast inte ens är vårt fel. Och Jocke varit jätteledsen. Men, så är det, tyvärr, saker och ting händer. Nu kör de vidare där inne i alla fall, jag är supernöjd. Vi får ta det här vart efter. Nej, jag kan stiga bra här ute va? Och det blir bara här så. Ja. Tack för att jag har så förbannat. Det är Roger, han sitter med i styrelsen för samfälligheten. Vi har haft bra sådär. Han ville gärna byta sin vattenmätare in i huset, men vi har rätt mycket bokat som ligger. Och jag vill inte kasta på mer grejer, utan jag vill få klart det här, för här är det lite bökigt och lerigt i Gävle. Jag känner att jag säger till honom att vi får ta det vid ett annat tillfälle. Det är bara för att du ska hinna med dig klart. Annars blir jag bara stressad och blir fel. Frilagt ledningarna nu då. Så vi har städat rent lite grann och jag tänkte att vi tar en liten fika break. Och sen så börjar vi såga och kapa av ledningarna då, helt enkelt. Så att vi får anslutningen här då. Mm. Det är där vi ligger nu. Så nu tar vi en fika. Håkan fixar kaffe och macka. Man har slitit så här hårt för att jag hoppas det är något riktigt smalt. Men det var inte dåliga grejer här. Och så är det någonting uppe på som jag inte vet vad det är. Och så är det gurka och tomat. Du vet vad det är? Nej. Vad är det där? Det är en liten pannbiff. Det tror jag. Ägg. Korv av något slag. Gurka och tomat. Och det här var ingen dålig, en klassiker. Leverpastej i smörgås. Jag får med nytt skenorplast på det gamla cementröret. Det där blir ju svårt att kapa och damma ner så jävligt. Ja, snart är vi klar. Så kan vi ta på det här skenorplast på det gamla cementröret. Vi ska ha sandboxen här så vi får bra fan på rören. Så paddlar det då. Och sen är vi dags att sätta ihop rören då. Jag har kapat dagvattenledningen nu då. Grenröret var ju paj på det. Så ska jag klippa in ett nytt grenrör här. Då håller Jocke på att sätta på det nya grenröret på det gamla betongröret. Sen ska vi lägga en sandbädd. Lite snyggt och prydligt för ett jämnt fint fall bort mot hålet i väggen där. Sen ska vi lägga en nya rör. Det här är det bästa som finns, tycker jag. Det är när man får fram rören och börja och få återställa. Ja, men det är ett jävla jobb att få fram alla rör. Helst är det så jävla trångt och skitigt och jävligt. Det är alltid en liten befrielse när det går till rätt håll. Ja, nu har Stockholm Vatten varit här och stängt av vattnet ute i gatan. Så Jocke är där ute i vår lilla grop. Håller på att demontera rören där ute. Och så kommer jag demontera här inne då. Fram tills vattenmätaren så byter vi ut den här ventilen i samma veva. Så nu har jag förberett här, linat kopplingarna. En typ av gängtätning bara, där du tar sånt här lin. Kör det runt gängorna och sen sånt här smack som vi kallar det. För att ha det på plats så tätar det runt gängorna. Så nu ska jag dra åt kopplingarna här, bygga ihop det och sen ska jag börja skruva isär här. Det här är nya ventilen då. Och här har vi en PRK-koppling heter det. Då går nya PM-slangen in här. Och sen har vi en bussning här och en vattenmätarkoppling. Som går in i bussningen då. Det här är nya ventilen då. Som kommer ta den här ventilens plats. Snyggare, enklare att ha att göra med. Inte gammal. Gamla ventiler är läskiga. De kan gå av eller börja spruta när man ska hålla på och dra i dem. Så det är skönt. Servicevänligt. Sånt gillar vi. Ja, då har du på att lägga ut lite stenmjölk för att lägga så vi får bra kopi botten lägga plaströren på. Men det är lite långt för min maskin att gå fram där ute så att jag får kasta fram lite grann. Det blir lite för tid där med materialhanteringen. Innan jag kommer närmare maskin då kan man inte snygga det. Framåt. Det är lite bökigt idag för det är lite längre, regnigt och lerigt jävligt. Det här är ju stenmjöl. Det blir stenhårt. Nu kommer vi packa med panna och hålla på. Och jag blir bara slarvig med säkerhetsrustning ibland. Men däremot hörselkåpor och skyddsglasögon är rätt noga med. Men däremot när man står i ett schakt så är det ju självklart viktigt med hjälm också då. Men det glömde jag och det är slarvigt. Och samtidigt så är det viktigt att ha en liten varselväst på sig om det är mörkt ute. Som det är på morgonen så man ser vart jag är någonstans.
Så jag har då satt på mig hjälp och varselväst. Och så har jag även då schyssta kläder liksom, så att det fryser helt enkelt. Så tänk på det, när det står nere i schakterna, många tänker, skitsamma, det gör inget. Men när den där stenen där borta kommer, gör det någonting då? Ja, det gör det ju. Så hjälmen skyddar ju skallen liksom. Det man har kvar. Sen när sanden är på här, då ska vi börja lägga avloppsledningen och sätta den i fall. Detsamma gäller i lagvattenledningen då. Sen kommer vi dra in vattenledningen. När den är indragen kommer vi börja skyddsfylla. Skyddsfylla, det innebär att när du har en ledning, dra in nya ledningar, så ska du ha ett lager skyddsfyllning. För då vet ju nästa person ifall man skulle gräva att okej, nu kommer vi börja närma oss här. Det ser man på att stenmjöl brukar man ha att packa in. Och sen för att skydda det liksom, så att det inte kommer vara massa stenar eller dylikt. Så att man gör en schysst bädd liksom. Det som händer nu är att jag håller på att plocka rent lite grann på saker och ting jag inte behöver ha ner i gropen. För nu har vi börjat sätta stenmjölet här. Och nu ska vi padda till marken. Padda till den, vi bra ner den så att säga. Så att vi får en stabil och bra botten. Det jag även har gjort nu är att jag kopplar på vattnet nu. Så jag kopplar på vattnet, tagit bort gamla tomtventilen. Dragit in den nya vattenledningen in till Ian, så han håller på att koppla där inne då. Så det vi ska göra nu är att vi ska få till botten. Så ska vi sätta ihop avloppet igen. Sen efter det paddar vi det. Så går vi till nästa. Då kör vi dagvattnet till likadant där. Så att vi får ordning på alla fall och allting. Så att vi har allting som det ska. Vi började med att stadga upp vattenmätaren här då. För att jag anade att när jag började demontera ventilen som satt här innan, den där filuren. Jag anade att det skulle bli för tungt den här delen då, bara för den här lilla klamman här. Så jag har stadgat upp här då, och sen efter det så demonterade jag det gamla. Och nu har jag då dragit nytt här i PM-slang. Inte riktigt klart än. Just nu är det bara sista innan jag ska börja dra åt det här. Så ska vi slå på sen, helt enkelt. Den ska funka! Vilket jävla piss! Ja, den är fullt tankad! Ja, tack! Men, inte fan hjälpte det! Skicka den åt helvete! Skit i den där, den är fan slut! Den är körkort! Inte för de här uppenbarligen! Jävla skit i er! Vad är det här för skit? Titta nu på vårat soppakrat, för jag ser inget i min glasögon. Jag går ni hjälpa. Jävla fan, det är så fan på mälken saltkråkan. Det finns ju en detalj som kallas för soppakran. Man kanske ska ha på den. Fråga honom, är soppa krav på? Han såg inte. Han såg inte, så nu ska jag köpa på mackglasögon på. Tjena, från Stockholm vatten här. Hur går det? Det går bra. Ja, härligt. Fast vi får se, det är du som ska släppa på. Vad sa du? Det är du som ska släppa ja, på. Ja, exakt. Det är då man får resultat. Ja, precis. Man vet ju aldrig innan. Nej, du kan prata med rörmokaren. Med rörmokaren, jajamän. Tja ba! Jo då, det är bra. Härligt. Själv då? Ja. Tjena, jag är från Stockholm vatten. Jag är här bara för att kolla så att jag inte sätter på vatten innan ni är färdiga. Nu börjar vi täcka igen hål här nu då. Vi börjar skyddsfylla. Vi börjar fylla igen schakter. Som sagt, klingar vi in och håller på att koppla ihop vattnet. Martin från Stockholm vatten här är här för att släppa på vattnet. Vi drar ihop dagvattenledningen här. Det innebär att familjen då kan utföra sina behov, duscha, på muggen, alla de här grejerna. Och nu är det nytt och fräscht. Hur ser det ut?